Först tar jag den här bronsiga ögonskuggan och den lägger jag i globlinjen. Sedan tar jag den här gulliga ögonskuggan och lägger på ögonlocket. Sen så highlightar jag brynbenet och inre kanten av ögat. Sen så tar jag en svart eyeliner och lägger en tunn eyeliner på övre fransraden. Sen så tar jag en kräm eyeliner, eller en cream eyeliner, och gör en ny fransrad för att jag ska göra mina ögon mycket större. Nu så tar jag min ansiktsmålning och då tar jag en vit och den så fyller jag i där så att ögat ser större ut liksom. Sen så tar jag en vit kajal och lägger på vattenlinjen. Sedan så böjer jag ögonfransarna. Och så lägger jag på lite mascara bara. Sen så lägger jag på lösögonfransar. Bam! Nu så drar jag tre svarta streck som en kvadrat eller fyrkant eller vad den heter. Och sedan tar jag en vit jumbo eye pencil och fyller i underläppen och gör en till vit linje. Sen så lägger jag lite vattenfärg, ansiktsmålning grej över där. Sen så tar jag en svart ansiktsfärgmålning och fyller i resten. Sen så tar jag en svart eyeliner och gör mina tänder. Sen så tar jag en röd läpppenna och gör min underläpp. Och jag linar, eller vad det nu heter, överläppen också. Sen så tar jag ett rött läppstift. Detta var min Halloween-sminkning som en docka. Jag tyckte att den var väldigt lätt att göra, så det är liksom inget svårt. Men jag hoppas att ni är nöjda med den här Halloween-sminkningen, så hörs vi. Hejdå!